Hallå allihopa och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschek. Det är jag som är Danneboy och vi fortsätter köra lite grann i Pokémon Scarlet idag. Och med den episoden så fick jag faktiskt hjälp med min moderator David Savinainen. Som också är en Pokémon-mästare. Och då bytte vi runt lite grann med de här startersna. Så jag har faktiskt bytt till mig de andra två coola startersna som jag inte valde i början. Jag ska bara gå in i min box och kolla lite grann. Bara lite snabbt på dem. Jag kan inte ha mer om mitt team just nu. Men jag kommer i längden så tänker jag att där har... Jag måste verkligen byta skärm. En sekund. Då har vi sådär. Där har vi dem. Då har vi Frida och David. Som de döpte sig efter Frida och David. Very cool. Vi har en Fyrkoko och en Sprigatito. Så jag kommer definitivt levela upp dem senare. Så det var väldigt snällt att David hjälpa mig med det. Så då fick jag en ägg. Jag fick lära mig hur man gör ägg och grejer. Men gör man via picknick tydligen. Vilket jag hade ingen aning om. Men det var epic. Epic peppic. Men innan vi faktiskt går och gör vidare saker som vi ska göra nu då. Då... Så har jag kommit på att det är en grej till som jag kan göra som jag inte har gjort än. Det är att i min lilla låda här så fick jag lite lapp. Det står att man kan få en Flying Pikachu. Eller en Pikachu med Flying Terra en period. Så det måste vi ju göra. Och det gör vi då via Pokeportal om inte jag helt missförstod vad jag ska göra. För jag ska in i Mystery Gift, precis. Och så går jag via internet. Och då ska vi se. Då kommer det vara en där som jag inte har då. Hoppas jag. Eller ska man göra check mystery gift? Eller, nej, det är de jag fått in redan. Så. Då ska vi se. Searching for gifts. Där har vi den! Yeah! Det har jag glömt bort att göra. Det var faktiskt en grej som man kanske ska göra innan det tar slut. För det kan man bara göra fram till februari. Tydligen så får man den här bara för att man har köpt spelet. Jag vet inte om det gäller digitalt i stream. Men jag tror att det i forum gäller alla. Yeah! Special Pikachu! Som har Flying Terraforming, så. Det är ett effekt. Yeah! Jag hade inte Pikachu än, också i och för sig. När den blir arg så skjuter den ut all sin energi som den har i de här röda fläckarna på kinderna. Oh. Pikapi! Ah, jag har inte en Pichu eller en andra heller. Eller Raichu-utvecklingen. Snyggt. Fick jag inte döpa den till någonting då, alltså? Ah, ja. Ja, jag behöver inte vara med på internet någon mer. Fine! Då har vi gjort det. Very peppy. Glöm inte bort att göra det själv också. Jag tror att man bara kan göra det. Om man har spelat. Glöm inte heller bort att spara efteråt. Väldigt viktigt, för man får inte göra om det där nämligen. Så, då har vi den. Då kan jag gå in till min box. Och då har jag en Pikapi här då. Pikapi! Där har vi den. Kolla, Electric Flying. Jag flyttar den hit bort så jag ser att de här är lite special. Kan jag flytta flera stycken samtidigt nu kanske? Det är ändå... Jag skulle vilja... Jag vill flytta flera. Kan man inte göra... Ja, okej. Okay, whatever. Eller? Ja. Så. Yeah. Då gör jag dem i box 8. What? Där är de nu. I box 8 så döper jag om till... Jag vill döpa den till special. Special. Så brukar jag göra. Så har jag några så jag hittar igen som är special. Det är väldigt många som är special här, men det är bättre att sortera. Det är fine. Då har jag gjort det. Awesome. Så då var det gjort. Fantastiskt. Det vi ska göra i dagens episode är först att kolla varför är det ett utropstecken där. Eller frågetecken snarare. Inte utropstecken. Vad är frågetecknet? Vad betyder det? Mass Outbreak of Wild Komala. Oh! Det är koalan! Awesome! Mass Outbreak. Är det större chans då att det finns någon som är shiny? Är det någon som är lite shiny? Oh, en Venonat! Hej Venonat, jag vill fånga dig. Går det bra eller? Jag missade. Bonk. Nej, snälla, Darkwing, kan du bara... Darkwing! Snälla Darkwing, please. Venonat! Oh. Det överlever en Akakatter bara. Vi ska göra det. Nej. Ah, ja, det är fine. Det är fine. Du då? Kom hit! Jag missade igen. Kom hit! Jag måste fånga de här koalerna sen också. Jag ska fånga allihop. De kommer inte undan. Venonat. Vi tar en Aqua Jet då. Som är svagare men också... Nej. Hopp. Då kan det gå. Koalan! Koalan! Helt gå kring med en liten träbit också.
What? Drowsing? Okej, okay, jag håller på att somna. Aqua Jet. Med 10 levlar över. Du borde överleva. Kom igen. Woo! Bro! Wow, den var stark. Okej. Okay. Jag har jättelite pokébollar. Jag måste faktiskt gå och köpa det, tror jag. Det är dags. Jag måste spendera lite pengar på det här. Det här går ju inte. Let's go! Koalan! Jag måste hitta ett bra namn. Jag har fått ett namn för er också, så det är bra. Det är bra. Ni har kommit med massvis med namn här, och det känns bra. Komala spenderar hela sitt liv sovandes. Den äter löv och som ibland har poison som bara den kan äta. Oh, så det kanske är immun mot poison. Kan det vara en grej? Det här var coolt. Vi ska döpa den till, vad det stod? Jag såg ett namn nyss. Där. Ja, Greta. Greta! Yes. Skicka till lådan. Very cool. Det var lite fräck. Undrar den har en utveckling. Kan ha. Den kan ha en utveckling. Tyckte jag såg någonting där. Oh. Vad är du för någonting? Nej, det är en sån. Ja, det vill jag ha. En utveckling på den, ja. Ja, precis. Vad den nu heter. Steenie! Du överlever inte en wing attack. Men du överlever kanske en aqua jet. Oh, snap. Det var en Taurus som bara sprang och attackerade mig. Nej, den överlevde du inte. Det är fine. Yeah. Oh my god! Spring inte på mig. What? Det var en Pikachu nu också av alla. Ha. Nej, jag var inte attackerad. Det var inte dig jag ville attackera. Jag har en Pikachu, jag behöver inte en till. Jag ville attackera den andra. Den spindeln där. Tack men nej tack. Tack men nej tack. Mass outbreak. Det här var coolt ifall det var en shiny någonstans faktiskt. Vissa Pokémon vet man inte om de är shiny. Liksom. Jag vet inte hur de ska se ut. Man kollar bara efter färgskillnaden, tänker jag. Ja, det är fine. Det är fine. Vi ska nämligen gå till ett en grej. Vi ska först gå. Vad är det? Oh, en deerling. En grön deerling. Jag har ingen deerling överhuvudtaget, säger jag. Du är väl not very effective aqua jet. Aqua cutter. Very sad. Ja. Jag har för starka Pokémon just nu, tror jag. Åh. Många fler deerling just här. Ja, det är fine. Jag måste köpa mer Pokébollar, sen ska vi fara till nästa ställe, tänker jag. För jag har hittat ett sånt där... Åh, finns det ingen? Nej. Ett sånt där coolt ställe. Så ska vi fara till. Ta den där. Tack. Vi ska fara definitivt till... Tackar. Köpa de här. Köpa massa sådana. Kolla, nu spenderar byxorna på 30 stycken. Köper fler. Så, 50 stycken. Ja, men det är bara att köra. Jag ser fram emot att få tag på Quickball, tror jag. Den är råsnabb. Visst är det här dit jag ska? Ja, vi ska till det stället, tänker jag. Starfall Street, Fire Crew Base. Och jag har min vatten med mig, så de är ju körda. Whee! Yeah, let's go. Wow! Jag glömde bort att jag kunde springa igen. Ja, det har jag redan. Den röda fågeln. Very, very epic. Tackar. Åh. Är det värt att... Oh! Vänta, har jag fångat en sån här? Jag tror det. Hej, hej. Visst har jag fångat en sån i den här... Ja, det har jag. Bra. Då blev det gratis XP. Gratis XP! Sorry, bro! Yes! Okej, så ska ta den här grejen. Tackar. Undrar om vi ska bara... Oj, de verkar vara här nedanför. Oj! Jag kan hoppa ner på basen här, verkligen. Inte att jag måste gå runt, alltså. Det var väldigt... Jag gör en YOLO. YOLO! Ja! Hörru grabben, kom inte bara hit och stör.
Jag hoppar inte effektivt när jag är bakom den. Om du vill slåss så måste du slå på knappen där borta för att aktivera istället typ eller någonting. Wow, jag hoppar definitivt ner bakom. Okej, jag måste väl ner dit då. Nej. Okej, det är den mystiska herren som definitivt inte är min rektor. Som jag inte såg att det var det. Hej, det är du Danne. Clive? Jag tycker jag låtsas som att jag inte förstår. Det tycker jag är kul. Ja, det är jag, Clive. En vanlig student. Jag är en vanlig student. Precis, Danne, jag är skyldig i en tjänst till dig. Tack vare dig så har jag blivit accepterad in i Operation Starfall. Ja, men varför joinar du? Ja, jag behöver svar. Därför joinar jag. Jag är less på Team Star. Så är det. Jaha, varför då? Team Star, de har många läskiga rykten kan jag säga. Och de mobbar folk och det är inte okej. Alltså, så jag måste komma på vad deras endgame är så jag kan äga dem. Ja, visst. Så är det. De är tyranner eller något sånt där. De har massa bossar och grejer i Team Star. Och nej, det tycker jag inte om. De går inte i skolan heller. De är riktiga busar. Det är därför jag bestämde mig för att se till så att de här inte får kvar här. De bara håller på. Mobbing och sånt, det är inte kul. Det är inte bra. Ja, men... Och då slutar de aldrig. Så nu är det dags. Jag måste visa vem som bestämmer. Hej, det är Cassiopeia. Hör du mig? Ja, en annan gång då. Ta det lugnt. Vet inte, du litar inte på alla. Eller något sånt. Ja, jag ser att du närmar dig en av Team Stars baser. Ha, vänta, var det någon där med dig just nu? Ingen. Det är bara jag. Det är bara jag. Okej, var försiktig. Med Team Star, de kan vara var som helst. Och när som helst kan de attackera. Var försiktig. Jag hör av mig. Okej. Yeah, let's go! Battle on, battle on, battle on, battle on. Så roligt att cutscene som avbryter det här och allt det. Det tycker jag var roligt faktiskt. Very peppic! Whoa. Hör du grabben? Det här är ju Team Star Boss. Här kan man inte gå in och bara leka och hålla på. Förstår du? Nej, men jag är redo för trubbel. What? Trubbel? Nej, nu du. Nu kommer jag använda självförsvar och slåss tillbaks. All right. Lycka till. Yeah! Jag gillar dem. De är ascoola. De är råcoola. Sådana där briller vi har. De är ascoola. Let's go! En handdoor! All right. Lycka till. Level 25. Det är bra levelar här i alla fall. Jag klarar den. Let's go! Det är bara en. Smörgås vill lära sig agility. Ja, agility. Asbra. Tror jag. Ja, precis. Den är bra. Vi tar bort howl, tror jag. Vill vi ha den? Nej, vi tar bort helping hand. Det är inte så ofta jag kör double battles. Jag tror inte det är det som den är bra för. Jag tror att det är bara bra för så. Yeah! Nej, va? Lägg av, kompis. Jag förlorade ändå. Rackarns bananer. Attans, alltså. Du är ju astark. Nej, är det du som är killet som startar krig mot Team Star? Ja, de kallar mig Danne. Wow, nej, det är du. Ja, jag måste rädda min crew. Hasta la vista. Hej, Danne. Ja, Cassiopeia berättade för mig att jag ska också gå in i Fire Crew-basen. Jag tänker jag ska ge ett backup nu, men du verkar klara dig bra. Fju, fju! Ja. Fju, fju! Är det den som blir den där som blir som den Megaman-aktiga Pokémon? Den är ju ascool. Är det du, Carlos? Fju, fju! Ja, jag trodde det. Vad gör du här? Är det din Pokémon?
Det här är Carlos som är en karkadett. Han är en av Pokémonen som akademin tar in. Nej, Carlos, vänta! Han sprang in. Det ser ut som att han har en sorts connection med Team Star. Ja, jag måste följa efter honom. Var inte orolig, jag klarar mig. Du kör in i basen, Danne. Absolut. Inga trubbel här inte. Vilket samtal. Jag ser att du klarar av vakten. Snälla, låt mig bara... Jag ska in i basen. Jag ska bara in i basen. Du behöver inte berätta för mig allting. Okej, deras boss, Mela. Hon är en allrounder i teamet. Hon är crazy. Hon är arg. Hon är crazy. Det är så mycket trubbel. Kör det igår. Oh my god. Tryck på klockan för att starta fighten. Absolut. Let's go. Let's freaking go. I don't even care. Är du redo? Först tre i mitt team. Sure. Det kommer gå jättebra, men den första kommer jag klara mig bra som helst, tror jag. What? Clive, du följer med mig. Bzz, bzz. Oh, något kid kom in i våran sister squad. Just det, nu ska vi se här vem som vinner. Om du inte kan säga 30 av våra Pokémons på 10 minuter så kommer vi inte vår boss ens titta på dig. Alright. Det är inga problem. Alright. Inga bekymmer. Ha! Kör! Kasta. Kasta. Kalla ner dem. Smörgås, du får stryk, smörgås. Smörgås! Ha! Smörgås! Nej! Smörgås, nej! Vart är de? Är de kvar här någonstans? Det är bara köra. Attackera dem. Ta dem. De får verkligen one-hitta varenda gubbe. Ah! Smörgås! Captain B och Darkwing, de tar allting själva. One-hitta varenda en. Smörgås, tyvärr, lite underlevlad kanske. Vi skyller på det. För annars är smörgås en av de bästa. Det vet vi allihopa. Ah! Jag vill upp på platå och slåss. Det känns coolt. Är de här uppe också? Jag ska upp och slåss här uppe. De har massa smörgåsar. Det är fine. Vi ser som det stämmer. Du missade. Det är fine. Är det någonting som vill slåss? What? Nej, okej, Det hade ni tur. Jag ville verkligen vara upp och slåss här. Men förra stället fick jag inte upp på den här platåren och slåss. Så det var... Åh nej! Kapten B har fått lite damage. Det är lugnt, du kan ta dem. Ta dem själv. Du tar dem här själv. Det är fine. Inga bekymmer. Det är bara att köra. Vad är 10 minuter på oss? Kom igen. Nej, vi håller på att förlora. Ring chefen! Nej. Oh my god! Det är också en fightbil. De är såhär rocker recruit ju. Det är råcoolt. Yeah! Oh my god, den boots! Eldskorna där var råcoola. Det är Mela. Alright, bring it on bro. Ja, det är du som vill slåss mot Team Star. Ja, det verkar vara en dum idé. Men jag bryr mig inte, för att du utmanar oss och jag kommer att besegra dig. Förbered dig för att bli besegrad. What? Okej. Come at me, bro. Yeah! Team Star, okej. Okay. Oh, snap. Okej, okay, sure. Magnus Vexen är coola ju. Nu ska du minsann få. Okej, sure. Nu blir det varmt. Okej, sure. Här får du en aqua cutter, tänker jag. Oink! What? Vattenattack är inte lika bra när det är harsh. Just det. Så kanske det är... Ajajaj. Kommer jag få stryk nu då? Vilken level var den? Flame wheel. Nah, det är fine. Nu du. Nu kommer du minsann få. Jaha, okej.
Vet du vad? Jag kommer göra Terraterra's Rise och skriva Aquacutter. Sån är jag. Kommer inte undan det här inte. Nu du. Yeah! Boosta lite vatten. Spelar ingen roll att det är harsh sunlight. Kan jag få till krit på det här då? Kom igen, då tar vi ner den. Aquacutter, kör! Boink. No! Det räckte inte. Rackad. Au! Kanske då blir jag ännu mer så att jag tål vatten bättre. Så kanske också är jag. Soinks! Boink! Yeah! Got him! Hur många av dem hade? Om 3 stycken, eller? Jag är inte orolig. Ja, jag har inte brunnit upp än. Åh, det är mot bilen. Just det. Jag glömde bort att det var en grej. Åh. Nej. Hörru du. Det är som en rotum som tagit över där, tror jag. Yeah, okej. What? Så speed roast, lägg av med det där. Det är ändå, alltså, när man ska attackera den, eller den är attacker, då despawnar bossen där uppe. Och så kommer den tillbaka sen. Det behöver den egentligen inte göra. Tänker jag. Oh, let's go! Speed boost, kan jag lägga av med det där? Stopp och belägg. Jag lägger en super potion på mig själv. Sån är jag. Kommer inte undan. Yes! Blazing Torch. Aha. Lite så jag funderar på... Oh, eller burned! No! Kanske måste köra en... Sunlight Faded. Ohoho. You don't say. Men snälla. Jag tror jag måste göra min special så jag är snabb som min Aqua Jet som helst. Jag hoppas på min en banattack till också, men vi får se. Woo! Let's go. Blazing Torch! Oh! Nej, elden tar jag ner mig nu. No! Rackan. Darkwing, nej! Very sad. Du, din speed rose, alltså. Då... Oh, ska vi ta Kusmi kanske? Ja. Let's go. Kusmi, kör! Har Kusmi en utveckling? Jag tror inte det. Jag kanske måste byta ut Kusmi. Jag vet inte, den är cool. Jag tycker den är fräck. Jag vill ha kvar mig i teamet en stund. Jag tror jag ska dö av den faktiskt. Så bra. Oh, nej! No! Okej, vi gör Poison Fang istället. Du överlever den här, va? Oh my god, sån här! Nearly burnt! Kusmi, nej! Ja, men det är lugnt. Jag kommer göra poison bränn nu och så kommer den göra så här poison också. Åh, kom igen. Nej, det blev ingen poison. Ah! Kusmi, nej! Det är fine. Jag har fler kvar med crews. Jag klarar mig. Jag är inte orolig. Alltså, den där speedboosten, alltså. Då tar vi in Bobban. Bobban, kör! Bobban! Yeah! Vi gör en slam. Wow! Super effektiv! Aj då! Slam! Oh! What? Du har 1 HP kvar! No! No! Kom igen! Jag ser inte ens livet på den. Nej, Bobba! Jag trodde du skulle få äga. Ja, då får Göran komma in och äga. Han gör det. Göran. Ja, det gör han. All right, Göran. Vi gör en arm thrust. Screech. Nah, big mistake. Thrust. Arm thrust. Bonk, bonk. Yeah. Jag hade bara träffat en gång. Han har bara 1 HP kvar. Det är fine. Så det hade, hon hade en Pokémon och sin bil. Det var lite nice. Det är lite respekt ändå. Yes! Very cool. Är det verkligen så här det ska sluta? Vad drygt alltså.
I feel bad. För ett och ett halvt år sedan. Åh, nej, vad drygt. Åh, för jag lyckades precis i slutet. Åh, välkommen tillbaka, Melly. Jag lyckades utveckla massa chardets, just det. Jag har nog styrka i min... Oh my god, det blir ute. Okej. Jag förstår. Okej. Absolut. Akademin är svårt. Det passar inte alla. Nej, inte du också. Vi kanske borde ha gjort ett crew istället för att gå i skolan eller någonting. Undrar vad de... Ja, jag vet inte. Allting brann upp. Det var så det kunde gå. Din Quaxwell är verkligen bra, alltså. Att vinna över mig i strid, det var en stor grej. Så ta den här Star Badge för att visa att du vunnit över mig. Hon gör den där grejen, hon trycker jättehårt. För att... Allt kul. Good times. Roligt kort. Ja, nu när jag ändå håller på så får du den här TM också. Jag kommer inte använda den. Flame Charge! Alright, tack så mycket. Ja, just det. Jag ger inte det här till dig bara sådär. Jag ger till din Quaxwell. Inte för att den kan använda Flame Charge, men ändå. Nu har du fått det att komma hit först. Låt mig vara i fred. Okej. Okay. Ah. Du är Mella från Team Star, eller hur? Det är en Pokémon som jag vill du ska titta på. Va? Vad håller du på med? Va? En Charcadet. Vänta ett tag. Fofo! Nej men, är det Carlos? Vad gör du här? Det verkar som att han kom till den här basen för att leta efter dig. Fofo! Nej men, gjorde du det? Ja, den verkar väldigt intresserad på något sätt. Okej. Wow. Det kom hit för att hänga med mig ändå. Fofo! Får jag den? Snälla ge den till mig. Fofo! Carlos. Ja, visst. Den verkar väldigt taggad i alla fall. Men lägg av. Ja. Okej. Okay. Absolut. Nej, men så kan det vara. Bilen där, visst var den cool? Ja. Jättehäftig. Jag har aldrig sett den förut. Ja, Operation Star. Det har jag aldrig hört talas. Starfall. Okej. Okay. Nej, visst. Jag och Team Star, vi jobbar hårt nu. Så, så kan det gå. Mm. Det är alltid jobbigt i sådana här spel när de lägger in sjukt mycket dialog och man inte kan skippa det, för att det är oftast bara utfyllnad. men det är trevligt. Det är att jag vill fånga Pokémon. Det bringer inte så mycket annat. Danne, det är jag. Nu har du Mela Star Badge. Ja, det har jag faktiskt. Wow. Då har de ingen boss som leder det där området. Då är de klara. Mela. Ursäkta, jag glömde bort att jag kände henne. Du, som en reward får lite LP. Varsågod. Jag har aldrig använt någon LP. Jag har ganska mycket. Jag har aldrig använt någon LP. Jag har bara jättemycket sånt. Du kan göra mer TMs som jag aldrig heller gjort. Använd TMs. Det är bra. Använd material också. Okej. Okay. Tack. Hej, det är jag igen. För supply unit. Ja! Va? Nej, lägg av! Nej, hjälp mig! Okej. Vad händer där? Sure, varför inte? Jesus. Den dreglade över hela mig. Vad är det för Pokémon egentligen? Visst är den cool? Den är väl lite cool antar jag, men... Jesus, här är din reward i alla fall. Massa Pokémon-material. Tack. Visst heter du Danne? Du är en del av Operation Starfalls Battle Unit. Får jag fråga någonting? Vad tycker du om Team Star? De är inte så bra. men ganska starka. Nej, men inte så bra. Det är lugnt. Det är faktiskt ganska lugnt, känner jag. Du tycker det? Okej. Okay. Jag tycker Team Star är läskiga, ja. De är jätteelaka. Och de håller på. Jättemånga som är elaka. Nej, det tycker jag inte om. Nej, Jesus. De har 5 bossar. Och du tar ner 2 av dem. Vad du är bra. Tack. Tack. Tack, Penny. Yeah!
Epic! Hörrni, det här var ju råkul. Jättekul att köra vidare i lite Pokémon och jag är taggad och det känns kul. Vi ska köra vidare lite grann nästa episode och utforska lite grann. Jag vet inte exakt vad det ska gå på kartan nu, vad nästa grej för mig är, men jag är taggad. Jag tror vi ska fara uppåt mot den här uppe. Jag tror att det är dit vi kanske ska. Vi kör destination nu. Men det finns på vägen. Ska jag gå ut på till vattnet här, tänker jag. Kika lite grann grejer på. Kanske gå inåt. Och, så vi går ändå vidare. Det finns massa saker nu. Nu när jag ändå kommit halvvägs på den andra sidan. Så nu kan jag börja gå på båda sidorna. Lite sugen på att gå tillbaka till den där. För det var ju en titan på andra sidan som jag inte tagit. Men jag tror att någon sa att man ska vara level 40 för det. Eller under 35. Jag vet inte. Det är en bit kvar i alla fall. Jag är taggad på att fortsätta utforska. Jag är taggad på att fortsätta leta. Jag är taggad på att hitta mer Pokémons. Och jag tycker att det är råkul verkligen. Jag hoppas ni tycker det är roligt. Skriv mer namn i kommentarerna så jag har fler namn. Och så ses vi i nästa avsnitt. Det blir awesome. Till nästa gång. Det är jag som då. Hej då!